Ja, jag tycker vi har trängt så pass långt så det är dags nu att göra en liten summering på vad vi har lärt oss hittills för att kunna tränga vidare. Jag har gjort en liten uppställning här som visar vad vi har lärt oss hittills. För det första, datamaskinen, hur den ser ut och var finns den. Intressant. Tvåan, hur man skickar brev och frågor till mig och datan. Intressant. Och tredje, hur systemet hänger ihop. Till exempel med Tokyo-linjen. Och för att kunna förstå detta riktigt och orka gå vidare i den så sätter ni in i detta ordentligt så är ni välkomna till nästa program.